namn är Robin Thor. Jag är en 25-årig kille som kom från Växjö och spelar tennis på heltid. Jag även hand om tennisgymnasiet här i Växjö. Där jag är ansvarig för spelare som kommer från hela Sverige och vill satsa på sin idrott, vilket jag tycker är väldigt kul. Sen har jag även hand om Alvesta tennisklubbs verksamhet som innebär allt från 5-åringar till 60-åringar. Och för min egen del då så är ute mycket på turneringar. Det har varit lite begränsat med corona, men nu drar det igång hösten här. Kommer spela i Stockholm ganska snart. Och sen är det lite andra turneringar runt omkring i Sverige. Blandat med dubbel-SM som är här hemma för Växjö. Och seriespel i division 1, näst högsta serien i Sverige. Och sen är det ju mina Fitline-produkter då, som jag har haft nu i snart en månad, som känns riktigt bra. Det har ju påverkat min sömn, hur jag känner allmänt när jag går till träningarna, min återhämtning. Det är enorm skillnad om man jämför med innan. Det känns liksom som att varje dag, ja men det känns verkligen som en ny dag. Jag är laddad, återhämtad. Och sen har det att göra med att jag tar mina power cocktail på morgonen där som man piggnar till. Och sen har jag Activize till mina träningspass och innan passen. Och så Restorate på kvällarna som löser återhämtningen. Så det känns riktigt bra hittills, så jag bara ser fram emot att fortsätta vara en del av detta och eventuellt testa nya produkter för att se ännu mer skillnad. Så det ska bli riktigt kul att ha ett fortsatt bra samarbete. Ha det bra så länge!